kommer jag sist. Precis. Major leda som vanligt. Vart ska vi då? Supply depån heading 080. Jaha, utanför Berettova, Berettovka. Ja, precis. Det är cloud cover idag, säger jag. Det är det. Då går vi under molnen. Glöm inte huven. 79 är klar. 77 är klar. 4 är klar. Bränner vi på 3. 1,2 i ATA. 1, 2, 3. Grus vänstervarv. Echelon right. Släcker ned light. Han pojkar, jag tyckte det var varmt. Jag kabbar ner. Istället för att fälla upp landningsstället. Okej. Okay. Han går i backen och startar om. Du är inte riktigt fokuserad då, Tobbe. Jag tror du får ta ett järn till. Ja, det tror jag. Ja, det är det. Jag har joystick, eller vet du det, en head switch som är pinky vänster stänga huvuden och pinky höger för de ställen. Så det har krångat för det. Att tända cockpit är coolt. Ser du om min cockpit är tänd, Afton? Utifrån. Nej. Om jag lägger mig på din höger. Kolla nu. Ja. Nej, inga lampor. Nej, okej. Okay. Går ner 08, ja. Kör en tryckare över fältet.
motorbrunnen på väg upp. Banka vänster. Gå ut 090 först då. Då kan ni ansluta. Ja. 1,08. Ajon leder. Blåser redigt. Ja. Ata. Vagn blinkar. Ja, vi ser det. Bra. Och den är 09. Ja. Coolt molntäckare, inte helt heltäckare, utan det finns några lite gluckor här. Precis, det runt de mörka ser man luckor. Coolers. Ja, det är ju det här molnet, Torbjörn, som jag saknade i IS2. Ja, jo då, jag ser många fördelar också. Så där går vi heading 075. Är ni med mig? Ja, vi ligger din höga sexa. Stig så kommer du uppifrån. Går ner på 0,9. Ja. Ja, visst det. Ja. Jag lägger en som trea. Robby, hashen on right. Eller är det left? Definitivt. Right the bat. Välja. Benen bör komma norr. Aj, jävla. Jag glömmer att nollställa horisont, stabilisern. Ja, hela på tripp. Ja, vad säger du vart då? Hörde jag fusk nämna? Nej, jag sa att jag glömde att nollställa stabilisatorn. Så när jag rörde på den så sa jag doing. Ja. Det är inte fusk, det är. Måste ju få trimma mitt stackars plan. Ja, det är taget. Jag har hört nämna som att... Ja, det är en bra... 1,08 har jag hört då. Nej. Ja, 0,8. 0,9. Men de här små rackarna, gör de någon skada då? 50. Ja, vi ska fälla längs en rad med bränsletankar. Så den här är jättebra bomb. Så jag bara släppa en var halv sekund så att säga. Klipp, fyra bomb. Då tar vi ut en fin år. Målet är alltså 3 stycken fabrikslängor och emellan dem står det bränsletankar. Vi går in alltså 3 på bredd och släpper över varsin rad av bränsletankar. Om vi kommer så långt utan att behöva släppa bomberna.
komma i bilder nu också kan tänkas. Öja. Ja, det är Maja. När Majon blir tyst, då är filmning på gång. Och Björn måste vi flyga så det är snyggt. Ja, jag tar en 100 meters lucka. Du vet att du ska veta att när Björn flyger så här långt ifrån, då anser han att han är combat spread. Ja. Lägger om kurs 085. Men Björn, alltså du och Afton, Asken och Glock, ni kommer att flyga bra ihop. Har du någon anledning? Ja, ni är duktiga att flyga formation. Ja, Glock, ja. Tycker vi alla är det? Ja. Jag kommer ihåg när vi började flyga. Det måste vara 2003 sådär. Vi flög mycket på Virtual Pilot. Och det var väl jag och så var det Tintin och så Agge och två killar, två bröder som hette Tjock som var med på den tiden. Vi hade ju klipper i sanningen, Björn. Ja, ja, det är lite glapp med pink i fingern. Alltså, det är det som statisk solvinden kan vi kalla det för. Dagens. Ska vi välja ut linje vi ska gå på? Jag tar den längst österut. Klunken tar den i mitten och Torbjörn tar den längst österut. Hur ligger de uppradade nu? Liksom, kommer vi från sidan eller? Vi kommer från sidan och de kommer vara uppradade på led. Det är bara okay. Att flyga rakt och släppa alla fyra på en, som en matta. Jaha, så att de ligger på ett streck från väster till öster alltså? Norr till söder. Okej, okay, då tar du den norra då, eller? Nej, jag tar den som ligger längst, alltså raden som ligger längst öst. Kommer ju 90 grader frank. Yeah. Lägger om heading 060. Ja, det är geten när jag ser target. Kommer anfalla från norr till söder. Aha, okej, okay, norr till söder. Då så. Ja, och det är luftvärn på marken som vi kan panga efteråt. Ja. Kontakt med målet, klockan. Ett fabriksområde. Okej. Okay. Jättestor supply. Jag lägger mig på din vänster. Ja, ah, det är industriområdet vid flodkanten, eller? Ja, på andra sidan floden. På andra sidan floden, okej. Okay, det är det lilla området söderut, eller det? Ja. Nej, där, okej, okay, jag ser. Klockan ett. Min klockan ett, ja, nedan. Väldigt trevligt och coolt väder, måste jag säga, med molneffekter och ljus. Ja. Ser ni lampan den så här snart?
Jaha, det är kolla. Ja, det är klockan är 08:30. Okej, okay, nu säger jag det är ett antal sådana, ja. Ja. Då förstår jag. Jag tar den som är längst österut. Brunken, ja. Du går på dem i mitten. Och ja. Torbjörn går på dem längst öst. Ska vi ta husen? Nu går man på det huset man ska ta, eller? Tankarna tror jag. Tankarna ligger mellan husen. Ja. Okej. Okej. Okay. Sätt till när du bryter in så följer jag 5 sekunder senare. Ja. Jag bryter in nu. Jag tar de närmast fabrikerna där. Klung bryter. Ja. Torbjörn bryter. Släpper du en bomb eller? Jag släpper en massa av 4. Bombs away. Bombs away. Upptagning väntar. Jag vet inte om jag fick något. Du får aldrig någon indikation på det. Koppe. Enemy supply depot has been damaged. Så vi skadar den i ögon. Nu plockar lite luftvärn på marken här uppe. Objektet E has been achieved, står det. Ja, då är frågan om det var... Inga aktivt luftvärn här. Objektet E achieved. Industri... Rumi Krasnovy. Industrikomplex. Kan man strejpa de här grejerna med 20 meters kanoner? Nej. Du måste ha 23 eller 37 mm på stukan, det kan gå, jag vill inte prova det, men gunpods har vi provat, det funkar. Okej. Okay. Återsamling var, Afton. Hur flyger ni? Vilket håll flyger ni åt? Jag cirklar målområdet, tittar efter luftvärn, men det, de är tomma allihopa. Jag ligger över Volga, mellan Volga och målområdet. Ja. I molnkanten. Jag är ovanför Volga nu. Men, mitt emellan. Men då är det väl ingen att stanna kvar här? Nej, nu ska vi se. Ska vi gå... Vi går rakt norrut. Se på Volga, va? Har ni vis på mig? Nej. Jag ligger i vänster cirkel. Visst. Ja, går in över målområdet. Kommer gå heading 000 efter det. Du låg i höger, väl? Nej, vänster. Jag tog mig jag höger. Låg i höger. Det är helt omöjligt att se någon efter det. Men varför går vi inte rakt över Volga, rakt norrut och stiger till typ 1500 meter och samlas till den? Ja. Jag har en kontakt framför mig som gick upp i molnet. Ja, vad klumpigt det. Ja. Ska vi gå upp över molnen? Var väl försiktig när du passerar molnen så att det inte... Ja, vi måste gå upp över molnen, vi kommer aldrig att se varandra. Ja, problemet är att det är svårt att gå igenom molnen när du inte har någon vyr och... Där passerar Torbjörn ovanför mig. Jag är bakom dig, Torbjörn. Okej. Okay. Ligger gira lite vänster. Jag ligger på 0,20 nu. Kommer jag gira till 0. Jävlar vad coolt det här var då. Det här var främst att flyga. Det här har jag längtat efter att flyga. Natta. Det här var riktigt ball. Ja, ah, klunk uppe. Kurs 0,00. Ja, jag tror det ligger framför oss. Borde det ju... Jag tror jag också.
Kopp, jag gör ett S till höger och sen till vänster. Ja. Ja, vi... Nej, det var inte det. Där tror jag ser dig. Jag ligger på 2200. Din låga klockan 3, klockan 5 nu. Ja, visst. Vart tog Torbjörn vägen? Ja, svängde lite vänster. Kommer upp dit en lätt höger sväng. Ingen vet. Torbjörn dyker på mig där. Kommer in bakom. Tobbe, du ligger före oss. Vi ligger på din sexta ungefär. Ja, jag ser det. Gör en 90 grader vänster och kommer återgå till 90 grader höger, man ror norr igen. Ja. Dra ner i 8, 0. 0, 9. Ja, det här var coolt. Spårnavigerat, men coolt. Nu får du sitta och stämpla med klockan här istället, alltså. Oj. Stå kontakt bakom mig, har ingen vis nu. Det är framför dig nu, tror jag. Ja, antar det. Titta uppåt, Torbjörn, så ser du oss. Svårt, i och med att himlen är så mörk. Men... Ja, den är jättemörk. Ja, jag tänder mina nervlights här, så... Är din klockan 9? Titta över. Nej, kolla din högra 9-10, Torbjörn. Jag visst på det här. 1,2 kommer emot det. Så den här tiden på dygnet tror jag aldrig jag flyger. Något sånt där mission, men inte liksom så här. Nej, inte jag heller. Riktigt coolt. Ja, bara synd, jag har för ljus i rummet där jag sitter. Klung i formation. Bra. Tänder man med... Det är ännu coolare. Lamporna är kopplade. Mm. Coolers. Men ni går hårt fram. Jag kör 1,2. Jag tänkte. 1,0,9. Nu ska vi se. Börjar vi närma oss commission. Jag hatar att när man slår upp kartan då är det som en flash i ögonen. Ja. En fin visuell effekt. Ja, vad vill ni göra? Ska vi gå upp? Tror det är svårt. Tror inte många kommer komma upp. Nej, alltså vi går ner och jagar eller svejpa. Rollar höger. Vi dyker ner genom molnet. Drar av flotten helt. Försök att hålla koll på varandra när vi går igenom målet. En heavy kommer att gå. Och så gör jag en loop så att jag kommer typ bättre ut istället. Mm. I molnen. Jag ligger lite efter det, men se till att ta dem för mig heading bara. Heading 270 när vi är ute igenom. Vi ligger 140 nu. Scary genom molnen måste jag säga. Ja. Ja. Tänkt. Oj. Och
titta på höjdmätaren. Rakt på kamischen. Ingen vis på... Ingen kontakt här. Oj, det kan ju bli lite luftvärn då. Han ligger på 2,0, ingen kontakt. Lägger oss i molntaket. Där har vi en supply depå klockan 7-8. I staden här nere eller? Nej, jag lägger mig vänster varv. Ja, visst på det. Så gör vi en inflygning över deras supply depå. Ja, någon som tänder navlight så har jag visst det klockan 12. Ja, det var klunk. Jag ligger bakom Afton. Tackar. Heading nu. 150. Jag ligger i vänster varv. Kolla fältet en gång till. Se om det är någon som hoppar. Kontakt. Eller? Jag visste på någon utav er. Men fy fan ska landa nu. Skjutning. Ja. Här finns det luftvärn att skjuta på. Då ska man ha jävligt mörkt i rummet för att se något. Skjuter där. Ja, vad har jag varit? En luftvärn utslag. Titta där, det står ett tåg med supply då. Den. Hur fan kan du se det? Lite... rök från loket. Sköter på den nu? Ja. Här ser du något som du kallar för rök. Okej. Vilken flack. Bra, bra. Ah, jag hittade supply-dump där, ja. Visst på tåget. Jag kommer norrifrån. Mot tåget. Ah, visst på tåget också, ja. Det verkar inte som att gå förstörd. Nu. Alltså det. Blir det så en himla deflection när man skjuter på snö? Det ser lite konstigt ut tycker jag. Spårljusen går ju liksom... Ja, tåget. Det där tar sig inte mer vart. Prepare to finish your last. Oj, jävla. Rumsköt. Du ligger till på bränsle. Ja, det är mycket bränsle kvar. Inga problem. Det är 300 liter kvar. Luftvärnskanon till utslag. Fan, jag har problem med sydvind där, tycker jag. Samma här, det är skitjobb. Man får... kicka roder som fast. Ja. Ja, ja, men då känner jag att då är vi fler på den banan. En trippel A. En kontakt bakom dig Björn, jag hoppas det är allt om.
klockan är bara 6 på kvällen. Vad det här jävla mörkt då? Eller ja, då kan man ju bara titta ut. Ja, klockan 6, ja. Då är det inte tidigt på morgonen, då är det sen kväll. Ja. Eller sen eftermiddag. Nej, jag går in och försöker skjuta lite sådana bränsletankar. Ja, prova. Där var det någonting som... Ah, men titta! Oho! Da, Torbjörn fixar tåget. En spontant och en förvåning. Det här måste bli en spektakulär film. Jag måste... Coolt. Ser det brinna i mörker. Ja, fram. Ja. Ja, man kan... Sönder vagnarna också. Man kan liksom inte flyga i den här 46-tågen. Det går inte. Hur man kan inte? Flyga i 1946 efter det här. Det går inte. Nej, alltså jag saknar julgranen. Jag kan tänka mig P38 med... Ja, du har en... Du gillar amerikanska kärror, va? Jajamän. Jag önskar bara jag hade haft mörkt kring mig. Då hade det här funkat bra. Du funderar inte på att det finns någonting. Står det? En strömbrytare kanske? Ja, ah, jo, men den är längre bort än jag kan nå. Tryck på level stabilizer. Det har vi ingen. Det finns inte på jackplån. Har vi inte mappad. Så, jag har slut på ammunition. Arthur Smedley. Ska han flyga? Jag tror inte han gillar bort. Ja, jag är 50% av bränslet. Knällspikar som kommer tillbaka. De ligger på min sexa där. Ja, det är jag. Det är inte alltså. Ja, det. Gun-check. Ja, då, jag har 50% bränsle. Eller ammunition. Ja, bra. Jag ska sträffa en bränsle grunka. Ja. Det kan ju gå någon liten stackare. Oj. Är problemet? Nej, jag hade en lite för hög angle of attack mot markmål. Ja, akta bara för björkarna, de är lite farliga. Ja, vi är till BR innan upptaget är slut. Jag sätter på nävlights kort stund. Lägger på formation, går nu på 09 mot... Heading. Heading 270. Visst. Ingen miss. Klung slår också på mina. Noll, men ingen viss pojkar. 265. Nävlights är på. Mina också. Under molntak. Jag ligger som ett snöre bakom afton. Jag lägger på mina, bakom. Är det så att jag ligger framför dig? Nej, du ligger våran klockan 7. Jag kollar din 3, Torbjörn. Ja, kolla din 3-2 där. Ja, visst är det där borta. Ja. Kan vi släcka nävlightsen? Ja. Ja, vi tar på den sen när vi behöver. Heading 2 sekunder.
Echelon right. Jag får ett par sekunders blink på ljuset. Ja visst, jag ligger på sexan. Echelon right. Jag har gå ner till 08. Ja. Cirka 25% ammunition kvar. Ja, hur mycket som helst. Alla mina K-pits kvar. Ja, kulsprutor har jag kvar, men ingen kan. 25 kanon. Men sån här karta, riktigt främst. Mm. Bland annat sådana här base camper, så måste jag ha. Det är därför det inte är några som är här, vet du. Och du kan inte ligga och snurra på 4000 och bouncea. Nej, visst, det är en värdelös karta. Gick du upp? Ja, där har vi det. Du ligger högt under. Jag går left på dig. Jag ligger på eran sexa. Kommer in på 1,2. Jag tycker det var rätt strångt att hålla ihop. Både navigering och formation och faktiskt utförande. Ja, det där var blind navigering. Ja, rent ur man då. Ja, jag förstår. Formation. Jag ligger för långt bakom mig, men jag kommer på 1,2. Håll kvar. Hoppas det var på ett snyggt att slippa landa. Nej, landa ska vi göra. Ja, men då borde man ha haft landningsljus. Här går på det. Vi får lägga om heading till 2-3-5. Kom, det går in höger. Ja. Kapa lite på eran kurva. Ser man ju de här eldplågorna motorn lite bättre. Jo, blixtra. Kvällsolen leker efter högra sidan. Kör ni med hudden uppe? Ja. Ja, nej. Vad heter det, sådär? Hudden. Ja, ja, alla hjälp, alla hjälpsektor och skit. Ja. Ja, okej. Ja, jag kör utan. De stör mig. De är för färgglada, tycker jag. Finns det väl. Förta lite grann av känsla. Vad fan är det som lyser klockan 9? Ser ni det? Det är en bil. Ja, det är det. Ska vi kolla det? Det är, jag tror det är en friendly dock. All right. Men vi kan kolla. Eller ja, jag är rätt säker på att det är en friendly. Okej. Okay. Men vi ska bryta neråt söder här nu.
All right. 0, eller 108. 180. Ja, det är ljus klockan 11. Elva. Ja, det är samma. Supply, kolon, tysk. Ja, visst på den. Coolt att jaga sådana med IL-2. Mm. Är basen här nere, eller? Nej, den är nästa skog. Den kommer på våran klockan. Bara vika av och ställa ner. Ja, det är en kolumn på 3-4 fordon. Ingen. Cool. Ja, fram. Pojkar, jag skulle ha en sekund navlight, för jag har tappat det. Navlights, heading. Ja, visst. Oj, blick. Får ni? Det blickade. Nej. Ah, coolt. Åskmål på vintern. Det kan det vara. Frågan om vi hinner landa innan uppdraget går slut. Fältet är klockan 2. Dra ner till 06 i Japan. Oj, nu händer det. Nu kom månen upp. Ja. Åtta. Tack för det. Det här var ju ännu ballare. Fy fan vad läckert. Det var inte så snygg övergång, men det var ju jäkligt häftig belysning. Det är jätteljust. Jävligt häftigt. Kan jag bara gå in på landning? Fan vad coolt det här var. Drar av farten helt. Går in mot fältet på våran långa två. Kan du tända dina navlights? Ja, jag tror du passerar mig. Jag är bakom låg sexatte. Går västerut. Ja, visst. Ja. Jag ser inte banan. Precis. Bäst. Ja. Följ mig bara så. Ja, vi hinner inte landa ändå. En minut. Där då. Om de kunde ta bort det här jävla meddelandet. Här är banan. Följ mig. Slavgasen helt. Ja, visst. Nej. Helvete afton, du fick 22 träffar. Ja. 22 grand targets. Ja, bra jobbat. Vart då klunkar jag vägen? Gilla. Klunkar jag. Ja, men har jag hand att hoppa ur? Nej då.